Titta, här är ett stillastående tåg. Om du tittar på nosen så ser man att den hänger med nosen. Tåget hänger med nosen. Man vill inte vara uttråkad på perrongen. Tåg vill ut och jobba. Inte stå och vänta på att få släppas ur sin karantän. Nu kommer loket och det kör förbi där. Precis som podden. En bana, tre spår. Den går också som tåget. In och lyssna, du med.